Hej allihopa, jag tänkte visa hur uppdaterar man Adobe Photoshop, Adobe After Effects, Adobe Premiere genom Adobe Creative Clouds-appen. Så först och främst måste man öppna Adobe Creative Clouds. Så man skriver Adobe Creative Clouds. Då har man förslag till att öppna den och den ligger just nu här. Så jag klickar bara på den för att öppna den. Sen då, när man öppnar den första gången måste man logga in på den. Så inloggnings finns på högra sidan, längst uppe till höger. Det står konto. Så man måste logga in med skolans e-mail. Och man bör inte använda lösenord för att logga in där. Då ser man alla program som är installerade just nu på den dator ni sitter på. Om man jobbar på en stationär dator på skolan, då sker uppdatering ganska fort, men varje elev måste göra uppdatering själv. Men gör man uppdatering på en stationär dator så gäller uppdatering för alla elever som loggar in på samma dator. Så det är ganska viktigt att kolla upp det, vilka uppdaterade versioner man har på en dator genom att titta på alla program. Så det står uppdatering tillgänglig. Sen då, man går till uppdateringar. Om man ser in en lista med uppdaterade uppdateringar, då brukar man gå till de tre prickar som finns, fler åtgärder. Och sen väljer man sök efter uppdateringar. Gör man en sökning, då kommer upp massa program man kan uppdatera, beroende på hur många som är installerade på den dator du jobbar med. Ni som använder en bärbar dator måste vara inloggade på skolans nätverk eller man ska befinna sig inom Enköpings kommuns nät. Typ till exempel om man sitter på en bibliotek eller i närheten till skolan. Då kan man logga in på datorn med skolinloggning och sen man kan göra precis samma sak som jag visar på den videon. När man är där och ser man alla uppdateringar, då kan man välja uppdatera alla. Och sen jag rekommenderar att ni som jobbar med äldre versioner av Adobe Photoshop bland annat eller Adobe Premiere för att redigera en videofilm eller After Effects med speciella effekter. Då kan ni också kryssa en ruta att ta bort tidigare versioner. Det är ganska viktigt för att man sparar ganska mycket utrymme på en dator. Så det betyder att gamla versioner kommer att försvinna och då installeras nya versioner av Adobe Photoshop. Och sen trycker man på fortsätt. Om man gör så, då sker uppdateringen en efter varandra. Och det är ganska viktigt att man måste ha lite tålamod. Så försök inte stänga av datorn, försök inte logga ut. Den kan stå på för att uppdatera alla program. Uppdatering tar sin tid, så ibland man måste ha ganska mycket tålamod för att göra uppdateringar. Jag rekommenderar att ni som vill fortsätta med den senaste versionen av Adobe Photoshop, att ni loggar in på en skoldator till exempel på eftermiddagen innan ni går hem och sen ni kan sätta igång uppdateringar och lämna bara en dator på. Sen nästa dag man ser att den är uppdaterad, då kan man logga ut och sen en annan elev som loggar in på den dator kan använda en uppdaterad version så gott det går. Okej, så lycka till med uppdateringar. Sen jag kommer också att skicka till varje klassrum också lite tips om vilka nyheter man har i Adobe Photoshop bland annat. Så jag kommer att skicka en länk till YouTube-klipp som berättar om de senaste uppdateringarna. Så ni som har brinnande intresse för att jobba med fotomanipulationer för att jobba med Adobe Photoshop, ni kommer att få jättestor nytta av de senaste versioner som bygger på artificiell intelligens bland annat. Ja, lycka till med uppdateringen. Tack för mig.